Hej Lars, har du lust att svara på det här med jämställdheten i kommunstyrelsen? Nej, vi har ett parti till, det finns att svara på de frågorna. Varför vill du inte svara på det? Därför att vi har den ordningen i vårt parti, precis som i alla partier. Får inte en partiordförande att prata. Nej, men det är en jätteviktig fråga som vi vill ha din kommentar på, eftersom det är så viktigt för er med jämställdhet. Var inte så aggressiv. Och till vår partisekreterare så får du absolut svar på din fråga. Men vi skulle jättegärna vilja ha en kommentar av dig. Du får den kommentaren av vår partisekreterare. Varför kan inte du svara på det? Vilket del av mitt svar var det som du inte förstod? Vi svarar gärna på din fråga, men du kan vända dig till vår partisekreterare så får du svar på den frågan.